Kommer man förbi här? Är vi de första som syns i den nya kameran? Jag antar det. Fan vad cool. Nu åker jag. Och du vart left hanging. Okay, jag känner mig trygg. Ja, men vet. Ja, hej Jossan, vad känns det mest att det blir så bra bilder. Jag är nöjd med trä. Är du nöjd? Snö på trä, jag är glad. Gud vad härlig du såg ut med blå och gult bälte. Ja, men det här är liksom Åre outfit känner jag. Justin Bieber who? Ja. Jag kan inte så. Jag vet inte. Bara såna här coola hand. Nej, jag vet inte vad man säger. Åh jävlar, hon har ju lite rally i sig. Justin, du är en legend alltså. Fy fan vad skön hon är alltså. Det är dragigt kvinnan. Ja, det är dragigt anten. Älskar jag, älskar att du försökte förhandla att hon skulle köra snabbare. Hon bara, nej tyvärr det går inte. Trycker satan. Ursäkta, sa ni någonting precis? Nej, vi bara var helt glada här bak. Ja. Det är bra tryck. Det är bra tryck i den här pulkan. Ja, alltså jag gillar den jättebra. Ja, jag förstår det. Många tycker att den är lite trög jämfört med sportbil. Men... den är otrolig. Ja. Ja, jag tycker den går att jämföra med en Lamborghini. Som en jävla limo det här. Det är lite som nya Polestar, de har ju gula bälten också. Ja. Det här måste ju liksom vara Jag gillar tennis. Det här måste ju vara så här Årets Hummerlimo typ. Alltså, det är stor. Det är bra takhöjd i den här bilen. Det är lite sekelskifte. Ja. Men vi kör ju mycket sjukresor, vet du. Och då de kräver att vi ska ha Ja. Nu kommer den med tokiga skidhistorien som nej, har gjort. Nej, men jag vill berätta om det är så obekvämt. I alla tider. Ja. Nu ska alla lyssna. Kör nu. Men det är skitjobbigt när man har en kamera i. Det är lätt. Okej, lyssna. Så jag tror att jag gick 8 eller 9. Och vi skulle åka på så här, en liten skidresa till Romme typ. Det heter egentligen Romme. Men man säger Romme? Alla säger Romme, men det är, mitt ex var från Dalarna och hon sa att det heter Romme. Men skitsamma, kör. Det var fan oväsentligt. Okej, Romme. Och sen så skulle vi åka skidor, lalala. Vi hade två incidenter på den här dagen. Den första var att jag inte kunde åka för att ingen hade lärt mig hur man åker slalom. Så då skulle jag ju åka rakt bara såklart. Och det har gått bra tills det var en av backarna där det fanns ett trästaket. Ej, den här storyn har jag väntat på. Ja. Har du? Ja, det har jag. Och så fanns det ett trästaket. Ja. Och sen så kom jag jättefort ner. Och normalt sett så burpar jag ju på huvudet och ansiktet och allting när jag kommer ner för att jag inte kan stanna. Och sen kommer jag ner. Och jag vet inte vad jag ska ta mig till så jag hukar mig ner istället och lutar mig bakåt. Och då går det ju snabbare om någon konstig jävla anledning. Jag kan inte stanna. Så då åker jag in genom det här trästaketet med mina knän och min hjälm så här. Så hela trästaketet går i bitar så här. Jävlar, som en James Bond-rulle. På riktigt, ja. Och sen så åker jag in i kaféet där alla sitter ute och dricker kaffe och sånt. Va? Kommer du, alltså, du åker in? För det är ett staket och sen ett kafé precis bakom där alla sitter och fika. Oh my god. Så jag åker raka vägen igenom. Boom, för jag är i sån hastighet för jag inte har åkt slalom någonting. Och det är typ en jättebrant backe. Och sen så kommer jag över två små barn. Och deras mamma blev skitarg på mig. Nej, så jag började... Ja. Alltså nej, de överlevde men de började gråta och klaga till sin mamma. Och jag bara, vad ska jag göra? Jag kände mig jättehemskt. Så frågan är ju nu, är du taggad på att åka skidor nu? Svintaggad. Jag ska inte göra om samma misstag i alla fall. Åh gud. Är du taggad? Vi ska hetsa Emily. Är du taggad? Jag gör det. Jag är också taggad. Det är det som är mitt problem. Alltså jag gör det. Jag är inte rädd. Säger ut med svarta backen direkt. Jag kommer säga okej. Okay. Om jag dör. Det är ett problem. Det kan vara ett problem. Det är problematiskt. Alltså det är också jobbigt för oss att behöva släpa hem dig. Ja. Planera på grav. Ja, det är fest jag mycket planering. Jag och Anton kommer bli vänner sen. Liksom båda sitter med Rick Scott och bara, han kan relatera. Alltså kan vi bara ta en liten jävla sekund till vad vi har för väder? Ja, det är inte nej. Vadå nej? Nej. Är du ledsen eller? Ja, jag blev jävligt deppig här. Är du ledsen? Det var en hemsk story. Varför det då? Känslosam. Ja, ja. Tuff. Men du vet att det är de storiesna som går längst i såna här talent shows.
Yeah. Så egentligen borde hon vara med i American Got Talent. Yeah, you should actually. Jag ska. Yeah. Do it. Go to America Got Talent and say Thailand. Hello, I am very much a Thailand here, a singer. Get in med den jävla kameran, det måste fan få spara mat. Verkligen. Visst? Det där är ju så gott alltså. Jag tror att det är rödbeter, parmesan, lite linser. Gratinerade rödbeter med tornedå på sidan. Tornedå? Vad är tornedå? Rubbispad kräm i form av vitlökspaté. Men gud, du... Med en mungböna. Så varför har du koll? Mungböna med slungad kol. Visst är det kol? Slungad kol? Ja, så lite en slungad. Hallå. Ja, ah, vi är likadana. Är vi? Mm. Så här kommer min vita på dock. Alltså jag är så svettig. Jag har så mycket kläder på mig. Going to the Huntsman's? Yeah, let's go. We're on the way to a dog's band. Let's do it. But dogs pull dragging us in the south. But we need a lot of dogs actually. Yeah, very very much dogs. Den var helt svart, alltså skärmen. Yeah, is it black? Vem fan är det som... Oj, varför blir det svart? Jag menar det. Oj, aha, men det är för att när du skymmer någonting, tror jag. Ah, ja. That's so weird. Precis. Let's go to the hejsan slow. Hejsan allihopa. Jag suger på det här. Nej, så kan du inte säga. Säg att you're going to a dog's land and span the dogs. We're going to span dogs and span the dogs. We're going to span the dogs. Span groups and dogs. Yes. Ja. There are also going to be cool drones up in the air. Yeah. Oh. Yes. Very much drunk people. Får man alkohol? Yes. Det enda Jennifer undrar, får man alkohol? Very drunk dogs I had. And also a fun fact about dog sledding is that they shit when they run. Va? Yeah, actually true. They shit not in the dogs. Air. Not a lot of dogs. Nej, en pulka. Nej. Vänta, Johnny, kan du filma oss? Ja, jag tror det. Hello, we are on the sled here. Här är Douglas här. Douglas? Ja. Men ingen av dem där heter Douglas. Nej, men då... Om ni kan återberätta tre namn. Om ni kan återberätta Medusa, tre. Medusa. Frankie. Max. Me. Och... Mika. Mika, Frankie, Medusa. Ja. Staffan, Eddie, Bengt. Rema. Noche. Ja. Todo el mundos. Todo el noches del nachos. Si una torta es de con pollo. Sin aguacate. Sin cebolla. Okej, okay, men ge mig kameran. Con tomate. Okej, okay. Det är touchdown Åre på oss. Yeah. Och vi är just nu och åker hundspann. Oj, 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 ta dina vatten och dom kommer ramla. Ta dina vatten. Nej, men vi måste ju hålla i kameran. Jag vet. Åh, oh, vad cool. Oh my god. Sitt still, du får inte skratta. Oj. Vad glad jag blir. Du kan inte säga så. Sitt still. Jag sitter still. Måste du en av hundarna så här. Martin, hur går det? Vi är på ett hundspann i Åre. Vi är här tillsammans med Celsius. Och, har inte du berättat det? Nej, alltså jag har inte gjort det. Jag har inte... Så de har bara fått följa med och de vet inte ens varför de här är, vad ja, de kollar på. Men jag tror att de förstår att vi liksom är i fjällen. Vi drar till fjällen, fest hela kvällen. Vet ni, jag har inte vetat vad fjällen är tills typ nu. Va? Nej, alltså så här, jag lärde mig vad fjällen var när jag, alltså för typ 2 år sedan. Det har jag inte fattat i hela mitt liv. Nu är det sant. Att du säger det på film. Det var för hennes vlogg, inte för din, för privat bruk. Vi drar till fjällen, fest hela kvällen. Vi drar... Två saker, två sprites. Ja. Okej. Tack. Nu är liksom första gången som jag faktiskt har tid själv. Jag är inne i badrummet och akustiken här inne är kanske inte liksom
100. Men det är bra ljus här för det är extremt mörkt ute just nu. Hur som helst, alltså välkomna tillbaka till min YouTube-kanal. Och förbered er på en helvetes massa videos framöver. Det har varit väldigt mycket som har hänt efter de senaste 5 månaderna helt enkelt, som jag inte har varit aktiv. Och helt ärligt så är jag lite blyg framför kameran just nu. För att jag har ju inte laddat upp på som sagt 5-6 månader. Jag har skaffat mig en helt ny kamera som jag liksom håller på att lära mig fortfarande. Jag fick den igår. Och den är så fin faktiskt. Så här, nu ska vi se. Så här ser den ut. Den är vit och bara så helt fantastisk. Alltså jag är helt kär i min kamera. Så här ser den ut. Okej, jag ska försöka hålla mig kort. Vi är i Åre. Det är fredag den 18 februari. Just nu är klockan 18.13. Vi kom hit i morse. Jag och en hel del massa influencers och andra profiler. Och vi är här bara över helgen. Och ska ha lite kul liksom. Jag gjorde ju en sån här vlogg 2 år sedan när jag också var här med Madde. Och det var ju, alltså, a weekend to remember. Så jag var ju mer än exalterad på att följa med. Och i år så har jag med min fantastiska pojkvän Pelle. Som för övrigt är på systemet just nu. Alltså jag känner att jag är helt splittrad. Men idag, när vi kom fram, då var det lite stressigt. Vi skulle liksom, vi hade inte fått våra rum. Vi skulle direkt byta om till liksom skidkläder. Och skulle ut och åka hundspann. Sen när vi kom tillbaka så var det ju liksom raka vägen in i backen. Så då är jag ju också helt slut från det. Men det var så kul. Jag har inte åkt skidor på typ ett år. Så att det var asroligt att komma tillbaka i backen igen. Men ja, alltså hela dagen har bara varit alltså topp 10. Alltså riktigt, riktigt kul. Så nu har jag precis tagit en dusch. Och tagit på mig, eller jag försöker hitta en outfit att ta på mig till ikväll. Och då är det middag på supper och alltså jag vet inte hur mycket man orkar klä upp sig liksom. Det är ju så minusgrader här. Men jag har i alla fall ett par kostymbrallor och den här toppen. Men ja, vi får väl se. Jag ska sminka mig nu. Hej och hå. Och fixa håret. Och sen så tror jag att Johnny, Goliath, Kim, Emily och Pelle och jag ska typ föra här eller på någon annans rum. Bara lite grann innan, herregud. Bara lite grann innan middagen. Gud, alltså mina ögon är blodsprängda. Jag vet inte om ni ser det. Alltså det har varit en sån lång dag och jag är bara så snurrig. Jag känner typ att jag har andnöd. Men det blir bra. Jag tänkte i alla fall att ni ska få hänga med den här helgen när vi är i Åre. Och jag ska definitivt utnyttja Johnny och Goliath att filma så mycket de bara kan åt mig. För de verkar fatta den här kameran mer än vad jag gör. Jag har ju bara tidigare haft en liten Canon G7X. Så att den här är alldeles för komplicerad för mig. Men kvaliteten är fantastisk. Jag letade upp vilken kamera som Emma Chamberlain har. Så, och det var den här tydligen. Jag hoppas att den här helgen blir så himla rolig och minnesvärd. Och att man kommer hem typ både utmattad men också välvilad. Någon så här skön blandning på det. Och det är så mycket roliga människor här så att jag känner att det här kan ju liksom inte bli annat än bra. Jag har ju extremt mycket planer för min YouTube-kanal framöver. Och jag hoppas att ni är lika taggade som jag är. Jag kanske inte liksom verkar ubertaggad just nu. Alltså jag är helt dränerad. Alltså min kropp verkligen så, gå lägg dig. Men jag är så himla uppspelt över att få komma tillbaka till YouTube. Prata med er igen som en fucking normal människa. För att alltså,
Det har känts konstigt att de senaste månaderna inte vara aktiv på YouTube, för att när folk frågar mig så här, men håller du bara på med Instagram liksom eller så? Då är det så här, ja alltså just nu gör jag typ det. Alltså det, vilket är så ovant svar för mig, för att jag har i 6 års tid sagt att jag håller på med YouTube. Och det har varit en så stor del av mig, alltså så länge, och sen så bara, nej men nu gör jag inte det längre. Men jag känner att jag vill liksom ta med er på mer saker i mitt liv. Alltså vara mer personlig och liksom inte bara follow me around. Alltså inte så. Alltså jag vill verkligen kunna snacka med er helt typ ofiltrerat nästan. Och det är bara liksom lite dröm jag har. Men också även kunna blanda in främst. Alltså så här, det här är ju mitt främsta liksom mål med YouTube. Och det är ju att dra in mode och liksom mitt intresse för kläder i YouTube, för att jag vet att det liksom var en av liksom anledningarna som många började följa mig för när jag först började. Och jag har ju blivit äldre, jag är absolut inte samma människa som jag var när jag började med YouTube 6 år sedan. Alltså vem hade velat kolla på det? Nej, alltså jag kan inte ha den här toppen, den bara glider upp. Jag har druckit en öl idag och jag känner mig helt slut. Alltså jag vet inte hur jag ska klara den här kvällen. Jag behöver mat i magen och bara känna mig liksom lugn och typ inte stressa. Jag har stressat hela dagen, liksom inte haft tid för att käka, vilket har varit helt sinnessjukt. Vi käkade ju lite lunch, men jag har inte ätit någonting sedan dess. Och jag är ju så en sån person som småäter en del av dem. Så att min kropp är så, vart är maten? Summan av kardemummis, alltså det är ju att jag är extremt taggad på att komma tillbaka till YouTube och ladda upp så mycket som möjligt och framförallt dra in mer mode. Jag har ju så himla mycket idéer planerat och jag är bara så taggad på att ta med er på det och liksom visa er min stil och hur jag tänker kring allt. Nu kom Pelle tillbaka. Alltså vet du hur länge jag stod i duschen? Berätta. Det är för länge. Alltså vi sprang dit så fort vi bara kunde. Ja, jag förstod det. Ni är två legender. Ja, okej. Okay. Jag känner så här. Jag lär ju återkomma till er när vi är färdigfixade. För det här är inte så roligt att följa just nu. See you later. What are we doing? Vi ska vidare till middag på Saffer. Vi har varit på rummet, krökat lite med Johnny. Johnny. Men jag, hallå, jag dricker ju inte alkohol. Nej. Jag skojar. Nej. Vad ska du göra, stelt för dig? Vi väntar på Goliath. Har du bara hunkar runt dig? Det verkar så. Det verkar så, eller hur? Så här, hon har sin hunkpojkvän där. Sen har vi de här som två jävla bodyguards. Det är helt sjukt. Jag lever mitt bästa liv här i år. Det är så du jobbar, eller? Tack Celsius. Ja, exakt. Tack Celsius. Hej då. Vi ska in på, nej, vi går i nian. Vi ska in på bygget. Vänta, är det här till YouTube eller Instagram? Det är YouTube. Varför skulle det vara till Instagram? Nej, men det här är Instagram. Tjena, YouTube, vi ska festa lite. So keep on watching and keep on subscribe. And keep on this boy. Good morning. Jag tog ju med kameran till middagen igår, men jag kände att det var lite krångligt att dra upp värsta systemkameran inne på bygget, så det var liksom inget därifrån. Men idag ska vi åka skidor. Visst vill man kolla in i displayen istället för i kameran? Ska jag inte göra det? Idag är det lördag, dag 2 här i Åre, och idag är det väl typ mest skidor.
Jag tror att typ alla är iväg och åker skoter. Men inte vi. Inte vi. Nej, alltså det är ju inte bara vi, herregud. Men majoriteten är iväg och åker skoter. Jag var ju och åkte hundspann igår. Man får ju liksom en aktivitet var. Och jag ville hellre åka hundspann än skoter. Klockan är vad fan, 9:30. Dags för frukost. Ja, herregud. Alltså vi måste ju verkligen skynda. Vi ska ut i backen på en gång. Och sen så har vi lunch på La Gondola. Och sen är det after ski i timmerstugan klockan 4. Var är timmerstugan? Nice. Ja, de har ju abonnerat där. Ja. Och idag så tar vi med er i backen. Jag ska filma allt. Eftersom att det är där vi kommer vara hela dagen. Så att vi får ta med oss en ryggsäck typ. Eller någonting. Har du en ryggsäck? Ja. Bra. Helig. Jag ska inte göra reklam för det. Så, let's go. Let's go. Oj, gudans. Ja, men kort till det där. Ja, så det ser så äckligt ut här efter vi krökade här igår. Jag tror att det här har liksom runnit igenom koppen. Jaha. Oj, ew, snusk. Gin. Ska du ha den där glajerna på dig till frukosten? Ja. Shit, någon är bakis. Åh, oh, våra fina hoodies från Celsius. Magic, magic, magic. Jag är så hungrig, kom. Jag tror att det gick bra. Gick det bra? Pelle? Är hon okej? Okej. Den här kameran tål liksom inte så mycket vatten tror jag. Och jag vågar inte utmana ödet. Så att jag kommer typ behöva lägga ner den här. Och så får jag ta upp den igen på afterski. Vi lär ju bara åka några åk. Okej, nu lär jag åka till Emily. Vi har lite brådis, men vi ska iväg på afterski nu. Vi var bara här och lämnade tillbaka pixor, skidor och så. Bytt till lite torrare kläder. Hej hej! Nu måste vi verkligen gå för att det är liksom, det börjar typ nu. Jag är mamma, ute och handlar till Molly
Vi slog oss ner på Brödernas. Vi skulle få middag serverad på afterskin, men det är om en timme och klockan är 7:19. Vi är hungriga. Vi är hungriga, så vi gick därifrån och det var inte så mycket folk kvar. Nej, det började bli lite glest. Mm, faktiskt. Så vi kände att vi stannar här, käkar lite, går tillbaka till hotellet och sen gör oss redo för att gå ut till bygget ikväll. Efter lite förklag på hotellet. Precis. Vårat käk. Nu ska vi se. Jag tog en tryffelburgare fast med Beyond-burgare. Och sen så ska vi dela på en Dirty Fries. Och Pelle tog en Dirty Burger. Dirty Burger. Ja, skål älskling. Herregud. Det är nu dag 3 i Åre och vi har käkat lite frukost. Men vi har utcheck om en timme. En timme? Så vi måste ju bara försöka få ner det här i väskorna igen. Pelle måste springa iväg och köpa shampoo och balsam. Så ska jag börja packa ihop det här. Vi måste ju hinna duscha också innan det är utcheck. Mitt hår idag. Vi var på spa igår kväll istället för att gå ut med resten av gänget. Vilket var väldigt skönt. Alltså jag är ju fortfarande helt förstörd även fast man slutade dricka alkohol vid typ 7:30. Men då blev mitt hår så här efter. Okej, gå nu. Det är bråttom. Chass. I love you. Så. Nu har vi fått ihop typ allt. De här grejerna heter... Ja, de ska lägga sig här. Lyckas det. Mm. Så. Vi har ju försökt packa ner så mycket dricka som det bara går i våra resväskor. Men det är smockat nu. Jag ska dricka 8 Celsius idag. Ja, exakt. Jag har duschat och bytt om och tagit på mig lite smink. Men jag har fortfarande ganska blött hår. Så att vi får se hur det här blir. Men ja, vi måste checka ut nu. Klockan är 11. And we are late. Det är väldigt bra. Det känns väldigt fint. Åre, are you ready? Åre! Åre, dag 3. Åre! Hej mannen, vi ska ta över Åre. Det känns som att ni fryser lite. Vänta, vilket håll ska vi gå? Jag minns inte. Vi har gjort oss i ordning lite grann. Nu är det väl lunchdags. Oh my god. Han har aldrig sett på mumbos. Det är mumbos. Det här är också mumbos. Är det där mumbos? Vilken sjuk modell. Ja, det där är sjukaste modellen, eller va? Vänta, man ser... Jag är en astronaut. Jag är en astronaut. Jag är en astronaut. Jag är en astronaut. Hur känns det efter ditt lilla gig igår? Jo, men det känns helt fantastiskt. Publiken var helt magisk. Du och Pelle var ju magiska. Det var faktiskt väldigt kul. Var det ditt första gig som jag är mamma? Första gig som jag är mamma och första afterskin någonsin. Också nog sista, tror jag. Nej, men sluta. Nej, jag skojar. Det var ju hur kul som helst. Ja, det var det. Det var otroligt. Men alltså om jag hade varit bra på skidor, då hade jag känt liksom att jag var värdig afterskin. Nu var det mer så här. Nu känner jag mig som tråkig stockholmare som är här och så åker ner för en backe och sen bara nu ska supa. Men jag är endast här för afterskin. Ja, exakt. Alltså Celsius afterski här i år, de är banger. Alltså det är så stökigt och så kul. Cool. Stökigt, varmt, rök. Stökigt, varmt, rök. Ja. Punkt. Punkt. Ja, vi ska till Brödernas idag igen. Köka lite lurre. Nej. Men det är ju det alla är intresserade. Ja, inte jag. Tyvärr. Men
öppet för förslag. Nej, men för att Tussa och Emil har liksom inte käkat på bröderna tidigare. Så då är det väl klart att vi ska dit. Nu har vi fått in vårt käk. Äntligen. Vi tog lite allt möjligt. Vi tog lite dirty fries, cheesy fries, fried side mice, parmesan, tomat. Jag tog en halloumi-sallad och lite burgare. Ja, det ska bli spännande att se vad ni tycker. Så, då har vi käkat på brödernas. Nu är vi på väg tillbaka till hotellet. Alla är mätta och belåtna. Vänta, men Pelle. Nej, ah, han var svanslös. Tack så mycket. Tussa with the jokes. Ja. Oj, gud vad nära jag. Jag måste vända på den här bara så att jag ser mig själv. Nej, vänta, hur? Så. Ja, nu ska vi gå till pit. Rullade. Men hallå, vad heter det? Vad gick vi igenom? Och sen rör fram och sen... Ja, just det. Första ner. Du kommer ju se Holiday. Hej då, Emil! Hej då, Emil. Fly safe. Fly safe. Oj, varför håller du snett? Ja. Men jag har aldrig gjort det här. Så. Okej. Maten var ju svingod. Men tog lång tid. Usual. Ja, det tog typ en timme. Och alltså tjejen som jobbade där inne, en av många, var lite touchy, tycker jag. Som tur var inte bara på mig, visade sig. Ja, fast det var ju samma tjej igår också på dig. Så att... Ja, men hon gjorde det även på de andra här under sällskapet. Så det var... behöver inte vara så trevlig. Nej, det var lite mycket faktiskt. Ja, tack och hej.